Rebecca, alltså, efter allt jag har varit igenom den här veckan, du är verkligen en riktig krigare. Alltså. Jag ger henne en till applåd, tycker jag. Tack så mycket. Jag vill bara säga att jag har ju hela mitt liv varit omkring världsdivor liksom, och jobbat med dem och hängt med dem och sådär. Och jag kan ärligt säga att jag har aldrig träffat någon som är så proffsig som du och har så mycket talang, men också är så ödmjuk och tapper. Alltså, du är guld, jag beundrar dig. Riktigt. Ja. Heaven sent. Ja, men alltså också så säger det här väldigt mycket om dig som person, tycker jag. Att så här, hur hårt du ville att kämpa för att uppnå din dröm. Verkligen. En så ung tjej. Alltså, du är så sjukt imponerande på så många olika nivåer. Så jag vet inte vad mer jag ska säga. Du är fantastiskt magisk. Det finns inga ord idag. Det finns inga ord alltså. Alltså jag tycker att vi ser det sista stora beviset på vilken potential du har som blivande stjärna. Det är att du kan göra och sätta den här låten som är så sjukt svårsjungen. Alltså, finns det någon svårare låt egentligen? Knappast. En sista grej. Och det gör oss ännu en ny sida av dig själv idag. Alltså, den sovliga sidan, och det bara fortsätter. Det är ljuvligt. Bara... Du är värd en extra applåd! Verkligen. Tack så mycket.